Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det är så att jag la upp två videos på min form på Instagram och TikTok. Och min tanke och min plan med detta var att ni skulle få tipsa, ge idéer, skicka videos och så vidare till mig. Det har kommit in både bra, väldigt bra tips och även lite udda tips. Och jag är så jäkla taggad på att se om detta kan hjälpa mig. Min tanke med de här tipsen var att försöka komma längre. Så tips nummer ett, det kommer från min låtsasmor. Det var att le. Det hjälpte inte med längd. Men nu är det testat i alla fall. Som ni såg på de andra videosarna så är inte min form jättebra. Och det finns saker som jag själv vet om, men som även ni tipsade om då. Det ena är när jag tar mitt X-step, att jag får foten framåt. Jag har redan öppnat upp mina höfter. Istället för att ha den stängd så att säga, och försöka få med höften i kastet, så har jag redan öppnat upp, så därför så tappar jag power på det. Så jag tänkte att vi skulle börja där, vi verkligen försöka tänka på foten och se om det hjälper någonting. När jag stod här och kastade i videosarna så uppnådde jag nog, åt att säga, 85-90 meter. Längre kommer jag inte. Så vi testar, ser om vi kan hålla in foten lite. Jag tror också att det var en grej som nämndes, att mitt X-step är alldeles, alldeles för långt. I alla fall i videosarna. Så nu försöker jag tänka på det också. Både hålla in X-steppet och foten. Nästa tips som kom in, som jag också vet om mycket, det är min reachback. Jag rundar mig själv lite grann för att jag både lutar mig bakåt och jag reachbackar bakom mig och vrider runt. Vilket då resulterar i att jag släpper konstigt och att jag inte får med hela kraften bakom. Så det var väl mer en tanke att försöka få en cleanare pull-through. Men även en reachback som är mer utåt. Mer som ett V som alla säger att man ska göra. Så nu försöker vi kombinera fot med längre ut reachback, men en rakare reachback också. Kändes som ett jättebra kast, men fortfarande inte mycket längre än mina 80-90 som jag kastat tidigare. Det kom in ett tips från Henrik som jag tror är ett av de bättre tipsen jag fick. Och som jag även tror kan hjälpa mig att bland annat ha foten åt rätt håll med min reachback. Jag tror att får jag in detta så kan det lösa väldigt många problem. Och när jag shadow swingar hemma så kändes det jäkligt bra. Och det här tipset då, mer tyngd på frambenet i detta fallet. Det blåser en del så kasten kanske går åt pipsträngen, och plus att jag ändrar formen helt och hållet. Så det kanske går som rätt dit eller rätt dit, det vet vi aldrig. Även att man ska dippa ryggen. Henrik skickade en svinbra video som jag tänker att jag ska länka här nere om jag kommer ihåg det. Disc Doctor pratade om det, att man har tyngden framåt. Man ska inte dra bakåt och luta dig bakåt för att få reachbacken, utan snarare att du lutar dig framåt och vrider ryggen. Alltså att man vrider över, då kommer reachbacken automatiskt. Och man får med hela powern igenom plus ett rakare kast eller rakare drag. Nu är det här det första gången jag gör det på video dessutom, så jag kanske skämmer ut mig totalt nu. Men jag tänker vi testar. Rätt ner i marken. Men det här är ju något som verkligen handlar om att få in och få övning på. Jag tror jag ska försöka slöa ner det lite med. Så jag får, disken går ner i marken, men jag får en jäkla mycket bättre snatch känner jag
när jag drar igenom. Och det är så jäkla motvind här med. Så drar jag den rätt upp istället. Men det där var en rive som ändå kändes som att jag nådde 80 meter och inte full power. De två kasten som ligger i målet, en på målet, det är 90 meter. Den som hamnade bakom målet, den svarta där sista, det är nog 95. Och sen kom en som jag inte lyckades filma, kom jag förbi målet och nådde mitt personbästa, utan tvekan mitt personbästa. Så om jag får in de här kasten lite grann, börja lära mig tekniken lite, man får med ryggen och alltihop. Kanske börja, när jag har fått in det, att man börjar tänka på att få med höften hela vägen igenom allt detta. Alltså jag är så jävla glad. Det är så här. Jag trodde att jag har stått stilla hela vägen nu. Efter era tips och de här små tricks och grejer som jag själv har börjat tänka på 15 meter. Alltså 15 meter på en halvtimmes träning nu. Let's go.